ikväll, liksom i den viktiga EM-kvalmatchen mot Ungern om drygt 3 veckor. Och Sverige inledde pikt här det nyblivna Turkiet-proffset Johan Elmander med ett bra ryck och ett vasst skott. Men så skadades vänstermittfältaren Emir Bayram i en närkamp som inte såg hård ut och byttes ut mot Christian Wilhelmsson. Sen handlade mycket om hemmalaget Ukraina. Den svenska målvakten Andreas Isaksson tvingades till 2 svettiga räddningar på frisparkar. Andra gången efter skott av Ukrainas fixstjärna Andrei Shevchenko. Ukraina pressade vidare och när vänsterbacken Oscar Wendt schabblade räddade Sverige återigen av Isaksson. Strax före paus erövrade Alexander Gärnt bollen. Via Johan Elmander hamnade bollen hos Sebastian Larsson som så när gav Sverige ledningen i halvtid. Andra halvlek, Sverige blixtsnabbt i djupled. Johan Elmander till Alexander Gärnt som laddade kanonen med vänsterfoten. Men den allra bästa möjligheten, den kom när den pigge Christian Wilhelmsson gjorde allt på egen hand, utom mål. Andreas Isaksson i det svenska laget gjorde en stor match och såg ut att rädda 0-0. När Anders Svensson ville annat hittade Tobias Hussein på övertid och så hade Sverige hastigt, lustigt och överraskande ordnat en bortaseger mot Ukraina med 1-0. Segerskytt Tobias Hussein.